Hon är bara fantastisk. Lisa är en väldigt framåt och driven person. Hon som är påläst på sitt jobb, hon utbildar sig hela tiden i ny forskning. Hon är så glad jämt, positiv. Hon ser alla barnen, hon ser oss vuxna. Och tillför jättemycket i undervisningen för alla på mitt arbetslag. Mitt arbete som specialpedagog är väldigt, väldigt utmanande och väldigt, väldigt roligt. Det är svårt egentligen att svara på vad som är det bästa med mitt jobb, för att det är så mycket, känner jag. Man får utmana sig själv hela tiden. Man måste alltid vara lite på tårna. Det går inte att ha en dålig dag som lärare. Grunden i mitt yrke är att alla ska ha samma rätt till utbildning. Alla ska ha samma chans. Vi är alla väldigt, väldigt olika. Vi har olika styrkor och vi har olika svagheter. Och det är de man behöver jobba med och försöka lyfta fram. Man ska inte gå och känna att man är värdelös för att man har svårt att läsa och skriva. Utan man ska veta att det är vanligt och att vad man kan få för stöd och hjälp i det. Jag har nominerat Lisa till årets pedagog just för att hon inspirerar mig. Hon är en bra handledare. Jag får alltid bra tips och råd. Lisa är en stöttepelare. Så fort det är någonting som jag behöver prata med henne om i elevärenden eller hur ska vi få de här eleverna till att klara målen till exempel, så är hon kanonduktig. Jag tror att det viktigaste är att man möter pedagogerna och eleverna där de är. Man måste börja med att titta på utgångspunkten och sen att man sätter rimliga mål vart man ska nå. Mitt tips till andra pedagoger är ju att man verkligen satsar på det relationsskapande. Kanske inte alltid är ämneskunskaperna som är det viktigaste för precis den här lektionen, utan det handlar om att bygga upp ett relationskapital. Har inte eleverna förtroende för oss, ja, då spelar det ingen roll vad vi står där framme och säger. Så det är väl mitt största tips.